Hej, det är ni som jag är här va? Ja. Hej, Åsa heter jag. Hej. Är det okej om jag ställer några frågor? Det beror på, vem är du? Åsa, jag har en liten videoblogg. Är det okej om min kompis filmar? Nej, men jag vet inte vem du är. Jag heter Åsa. Vad har du för namn? Westberg. Och jag har en videoblogg som heter Ace West. Ja, vi håller på att göra en intervju med ganska snabbt. Okej, okay, men bara en lite snabb fråga. Jag tänkte bara fråga, hur länge har ni hållit på med den här jag är här? Vi vill inte. Hur många sidor tror du att ni har stängt er nu? Vi har inte stängt ner en enda sida. Gränsen i Sverige har ni stängt ner till exempel. Nej, vi finns också som har stängt ner den. Jo, men på grund av massanmälningar från er. Nej, man kan inte göra massanmälningar. Jo, det kan man. Jag har till och med skrivit, jag har sett manualen som du har skrivit. Du och någon Josefin någonting har jag sett. Så att, jag tänker bara få... Det är ju inga massanmälningar. Tycker du att det är demokrati att tysta på åsiktsfränder? Lyssna på mig. Eller min åsiktsfrid. Lyssna på mig. Det spelar ingen roll om det är en eller om det är 100 som anmäler en sida. Facebook granskar alla sidor. Ja, fast massanmälningar så slår jag automatiken till att vi sysslar inte med massanmälningar. Fast ni uppmanar folk att göra. Jag har läst manualen. Det finns upplagt på Gangway till Sweden. Men du, jag är ju med i den här gruppen. Som inte har hemma på nätet så är det ju naturligt. Ja, så då vet jag väldigt vad ni gör. Vem har bestämt att ni inte det gör ju Facebook. Om man måste posta på Facebook så är det ju Facebook. Jo, fast ni uppmanar era medlemmar. Vi gör ju inte det. Vad tycker ni om Sverigedemokraterna? Vi uppmanar inte våra medlemmar att massanmäla. Okej, jag har sett manualer där ni gör det. Men vad tycker ni om Sverigedemokraterna? Då är de, stämmer inte de. Men tycker ni att det är demokrati, att det är demokrati att försöka tysta folk som man inte, vars åsikter man inte ger? Nej, det tycker inte vi. Nej, men vad uppmuntrar människor? Nej, det gör vi inte. Vi uppmuntrar människor att delta i det demokratiska samtalet. Ja, fast de som tycker att olika så uppmanar ni att man ska göra massanmälningar. Jag har ju till och med... Nej, jag säger ju... Jag har ju sett det. Nej, men då stämmer inte de. Okej, okej, okej. Kan ni snälla gå ut? Vi behöver förbereda... Men du håller med om att det inte är demokratiskt att försöka tysta människor vars åsikter är annorlunda från det. Det håller jag absolut med. Ja, men gud vad bra. Så då kommer jag här och sluta med det. Det kommer, ja, har vi aldrig gjort och det kommer vi aldrig göra. Ja, det har ni gjort och jag vet. Nej, det, men, ni kommer sluta med det alltså. Vi har aldrig gjort det. Därmed lovar jag är här att man slutar med massanmälningar. Vi har aldrig någonsin gjort det och vi kommer inte göra det. Det har ni gjort. Men då har ni lovat här att ni kommer sluta med det. Vi kommer inte göra det och vi har aldrig gjort det. Tack så mycket. Tack för att ni kommer sluta med det och låta det. Vi har aldrig gjort det och vi kommer aldrig göra det. Ja, tack så mycket. Tack för att ni kommer sluta med det. Tack. Ha en bra dag. Hej då.